faktiskt väldigt bra. Kan jag barrel rollar hela tiden. Hej flygplan. Det är det jag tror det är, tycker jag. Jag har spelat en roll i Batman-film. Får du skratta, little bitch? Jag kan humor. Och nazist. YOLO! Defend a friend from poop sausage. Aircraft destroyed, motherfuckers. Jag fick ett key. Och jag är next, högst upp, yeah! Na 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 na. Där har man typ oändligt med ammo om man bara reloadar. Fan. Man borde behöva så här landa och resupplya ibland. Ja, okej då. Gärna, varför inte alltså. I'm like, what the hell no. Ja, men jag, det är allt jag behöver. Jag är proffs på det här redan. För? Nej då. Ratta, ta, ta. Okej, en loop nu. Genmanöver. Private monkey poop part. Saving private monkey fart. Pinus. Åh nej, det var en till bonsai samurai. Destroy the enemy can vehicles. I don't even give a shit. No, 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 no. Okay, time. To say hello to my little friend. Hit. De borde göra ett, vet du, DLC till Arma 3, som heter Armageddon. Om de inte redan har gjort det. Va? Oj. Okej. Jävlar. Jag har bara, vet du, 27 minuter kvar av, vet du, ja, min fuel. Läcker. Men jag är... Jag väntar, det var 27 sekunder. Destroy the enemy ground vehicles. Destroy the enemy ground vehicles. Yeah. Och så man tittar bort så här, ganska långt ifrån och ser alla så här, typ pang pang grejer. Alla skott och sånt. Det ser jätteroligt ut. It's a battle. Shoot. Reduce speed? Fuck not.